Trading kan ju ta dig ruggigt snabbt framåt i personlig välfärd. Det kan också med ett enkelt litet felklick tömma hela ditt konto på egentligen bara några sekunder. I actually sold my Lamborghini Huracan. Idag ska vi ta fram experimentlådan, aka min plånbok, och sätta in $400 till en AI-backad tradingbot, $400 till en så kallad tradingindikator och sen $400 till en guru. För att se om och hur snabbt vi kan få pengarna att växa. Men på förhand, förlåt kära plånbok för att jag gör så här mot dig ibland. Vad gör man inte för forskning? Det har ju blivit rätt så populärt att använda AI-verktyget ChatGPT nu för tiden. Så vi börjar med att fråga ChatGPT om den kan tipsa oss om några AI-backade tradingplattformar. Jag kollade upp alla de här alternativen som ChatGPT kom med och bestämde mig till slut att testa någonting som kallades Trading Santa. Helt enkelt för att det gav mig ruggigt bra julstämning så här i april. Måste vara ett gott tecken. De hade en 100% gratis provperiod och ändå helt okej reviews på Trustpilot, så det bidrog såklart lite grann i beslutsfattarprocessen. Nu måste vi såklart jämföra resultaten vi får med den här AI-botten med någonting annat. Och när jag letade så kallade indikatorer som jag tänkte ha som tredje jämförelsealternativ, så frågade jag runt lite i Affinity, ett nätverk som är med. Och det visade sig att det just då pågick en utlottning av just ett ganska fläskigt indikatorsystem. Lendl ProTrader. Om man frågar ChatGPT vad en indikator är, så säger den: en tradingindikator är ett verktyg som används inom finansiell handel för att analysera marknadsdata och identifiera potentiella handelssignaler. Den indikerar alltså olika saker som jag då aktivt behöver agera på eller ta beslutet efter. Jag lyckades i alla fall vinna Lendl-tävlingen så att jag kan testa den här indikatorn gratis. Mycket lämplig timing känner jag. Nu slipper jag ju bränna, förlåt, jag menar såklart investera mer pengar i det här experimentet. Okej, så då har vi Lendl ProTrader som indikator. Vi ska testa Trade Santa som AI-bot. Vi behöver en ytterligare parameter i den här ekvationen. Vi behöver hitta en guru vars trades vi bara kan kopiera rakt av. Jag sökte igenom internet och försökte hitta någonting som i alla fall inte uppenbart var en scam, utan där det fanns någon form av person med ett ansikte bakom. Kan faktiskt ha hittat någonting nu. Till slut så hittade jag Thomas Kralov. Bor i Dubai. Obviously for the tax purposes. Har både vita tänder och snygga bilar, men framförallt en Discord-server med det de kallar för VIP-signals. Man, this is an exciting time. Det enda jag behövde göra var att registrera ett gratis konto på Bybit via hans länk för att liksom få access till hans kanaler. Han får säkert någon affiliate-peng där, men det kostar inte mig någonting förutom typ 48 timmars väntan på att bli godkänd av Discord-admin. Under tiden så var det dags att dra igång AI-botten som ChatGPT rekommenderade. Någonting som dock ökade upp min skepsism lite, det var att jag inte kunde hitta en enda bot som inte var lönsam. Jag frågade kundsupport hur det kom sig och fick ett ganska enkelt svar. De tar bort dem direkt från topp. En rätt stor röd flagg där, men kan ju inte fega ur nu. The right person. Och indikatorn då? Den var lite klurigare att komma igång med. Jag dammsög hela Lendls Discord och YouTube-kanaler och konsumerade timvis med content. Jag försökte liksom förstå hur jag ska använda den här indikatorn för att ha en chans att bli lönsam. I just want to go to a place where I can buy anything I want for any amount of money. Jag kom fram till att köra på med en av deras strategier som de kallar för Vikings. Jag körde inställningarna efter någon form av baltisk voice-overad YouTube-video med 14 views. Känns stabilt. Och efter första dagen med alla system igång, Thomas Kralov VIP-signals minus $10. Men av allt skräp som jag sett online hittills, så måste jag ändå säga att det här känns hyfsat seriöst. Även om det definitivt inte är Thomas själv som sitter och skriver eller ger ut de här signalerna, så förklarar personen alltid exakt varför en trade tas, vilket såklart är sjukt lärorikt, och försöker liksom aldrig sopa en förlust under mattan. Trade Santa. Ingenting från tomten idag. Bottarna verkar ha gått och lagt sig. Pity the living and above all those who live without gains. Och Lendl-indikatorn, minus $20 första dagen. Tanken med Viking-strategin är att man ska ta en trade när man får en grön eller en röd pil, som då motsvarar att man ska gå lång respektive kort. Och sen är det så ranging på de här gula rutorna, så ska man gå ur sin position. Alltså, rent teoretiskt så skulle jag kunna köpa hem typ 18 skärmar och sätta så kallade alerts på olika valutapar och bara vänta på att det ska komma signaler om jag liksom vill ta trades. Jag skulle också naturligtvis kunna köra betalversionen med Trade Santa och kunna ha typ 10 bottar igång samtidigt. Men jag tänker att vi ska försöka hålla saker och ting under, eller någorlunda under kontroll i alla fall i det här experimentet. Vi kör vidare med less is more-principen och hoppas att det ger oss mer pengar.
Just Viking skulle fungera rätt hyfsat på bitcoin-dollarparet. Och det är på medellång timeframe. Och varje sån här candle motsvarar 4 timmar. Och igår så körde jag på 5 minuters candles, vilket förmodligen var en bidragande orsak till våran ganska dramatiska förlust på $20. Idag så velade Lendl-indikatorn fram och tillbaka ett tag, men till slut så kom det en köpsignal på 4 timmars candlesarna. Men typ direkt efter så kom det fram en sån här gul ranging-skylt, så jag fick kliva ur traden typ direkt på plus minus noll. Thomas Kralovs copy trading grupp var stendöd. Communityn undrade lite grann vad VIP-mannen hade tagit vägen någonstans. Och jag antar att det här är lite av det negativa med så kallad copy trading. En bot sov ju liksom aldrig. Och den behöver varken babba eller gå ifrån datorn för att äta korv. Ingen trade tagen, plus minus noll. Samma sak med Trade Santa. Stendöd idag igen. Äntligen lite action. Inflationsdata släpptes i USA och kom in strax under förväntan. Det här satte bra med eld i baken på marknaden. Jag fick en grön och fin signal från Lendl-indikatorn och lyckades få in en bra och profitable trade på $5. Thomas Kralovs signalgrupp gav först en lång signal som jag tog. Men efter ungefär 20 sekunder så träffade vi stopplossnivån, vilket förde mig tillbaka $16. Strax därefter så kom en signal till och gick kort. Tog den och gick plus $12. Så minus 4 på totalen så far. Trade Santa verkar tyvärr stendöd. Jag testade göra ett konto på 3Commerce också, som ChatGPT rekommenderade. Men antingen så kostade AI-bottarna där pengar, eller så gick de inte att koppla ihop med mitt Bybit-konto. You need to relax. Look, why do you need your money so fast? Till tomten och alla dina AI-nissar. Hemskt ledsen, men nu stryker jag er. Om vi kollar på Lendl här så tyckte jag att Bitcoin hade lite av ett uppsving. Så jag funderade nästan på att ta på mig cowboyhatten och ta en trade själv. En lång position alltså, för man är ju alltid bullish på Bitcoin. Strax efter det här så brasade i princip hela marknaden. Guys, this is an absolute emergency. There are so many things that are not good right now. Men Lendl hann faktiskt ge en säljsignal på lite kortare timeframes. Och jag hann ta den traden. $20 upp, och därmed så ligger vi faktiskt plus med indikatorn. Och eftersom Kralov inte levererade så mycket mer än $6 denna dag, vilket i och för sig fortfarande är ett stort steg i rätt riktning, så ligger vi rätt så jämnt inför sista dagen. Spänningen är olidlig, som en svensk gammal SVT-legend skulle sagt. Dag 5 blev en tuff tid för indikatorn. Jag tog 3 trades och alla träffade tyvärr stopplossnivån. Jag är dock i tron om att den här indikatorn kan vara ett ruggigt vasst verktyg om man liksom ger den lite tid och har det tålamodet som faktiskt krävs att vänta in bra trades. Och hur slutade tävlingen? Jo, på tredje plats indikatorn Lendl. Mina $400 krympte till 370. Jag hade en 2-1 risk to reward ratio, vilket var det som rekommenderades. Det betyder att för varje trade så riskade jag ungefär $10 mot en $20 rigiansk vinst. På andra plats AI trading roboten Trade Santa. 400 blev varken mer eller mindre än 400, trots att jag testade 4-5 olika bottar på sajten och även andra AI backade sidor. Sist men inte minst, copy trading. Thomas Kralovs trading grupp. Det jag trodde skulle gå allra snabbast åt det pipsvängen var det som slutade på topp i det här experimentet. Den sista traden från VIP-gruppen gav ett positivt resultat om $13, vilket gjorde att guru-segmentet fick avsluta med näsan över vattenytan på plus $6. 2 kopizzor med andra ord. Har ni någonting som jag borde kolla upp eller någon egen erfarenhet av sånt där, så låt mig veta i kommentarsfältet. Och glöm inte att lämna en tumme innan ni sticker. Tills nästa gång, ni. Ciao!